Vi kommer fram till den del som handlar om typer av påföljder som man kan tänka sig aktuella i ärenden som handlar om marknadsföringslagen. Alltså om man bryter mot marknadsföringslagen eller någonting som vi har pratat om här, kan vara någon bestämmelse i någon praxis eller någonting sånt, så kan någon form av påföljd följa. Och det vi ska prata om är förbud, åläggande, vite, marknadsföringsavgift och skadestånd. Förbud, det har jag pratat om vid flera tillfällen tidigare. 23 paragrafen har vi det att man kan förbjudas att fortsätta med en viss marknadsföring. Det har sagt till exempel en aggressiv marknadsföring som är otillbörlig, den kan man förbjudas från att fortsätta. En vilseledande marknadsföring som är otillbörlig, den kan man förbjudas från att fortsätta med. Det är alltså förbudet enligt 23 paragrafen. Sen har vi något som heter åläggande, ett slags krav, det vill säga man kan åläggas att göra på ett visst sätt. Till exempel så kan man åläggas att lämna information som saknas i marknadsföringen. 24 paragrafen har vi åläggande till. Ni kommer ihåg att prata om det när det gällde vilseledande marknadsföring. Att en marknadsföring kan vara vilseledande om det saknas väsentlig information om egenskaper som är relevanta för köparen att veta om av en viss produkt till exempel. Då kan man åläggas att komplettera sin marknadsföring med den här informationen som saknades. Det är 24 paragrafen med åläggande. Vite hänger ihop med de här två. Vite är ett begrepp som jag tror att ni har hört innan och som ni säkert kommer stöta på fler gånger i den här kursen. Det innebär att man åläggs, eller man säger så här att du får betala en viss summa pengar om du inte gör på ett visst sätt eller om du fortsätter göra på ett visst sätt. Till exempel ett förbud enligt 23 paragrafen kan vi komplettera med ett vite enligt 26 paragrafen som då innebär att vi säger så här att det är inte okej att fortsätta med den här reklamen. Den är vilseledande och otillbörlig till exempel. Om du fortsätter med den så får du böta eller får du betala vite, låt, på 100 000 kronor. Nu bara slängde jag in någonting, jag har ingen aning om vad de här nivåerna ligger på. På 100 000 kronor. Vi säger det, bara för skojs skull. Om man då fortsätter med marknadsföringen, då har man brutit mot förbudet, om man visste om att det fanns ett vite kopplat till förbudet, då får man betala 100 000 kronor. 26 paragrafen. Samma sak om man åläggs att lämna viss information, om man gör inte det, då kan man också få betala ett vite. Så ofta så liksom kompletterar man förbudet eller åläggandet med ett vite. Fortsätter du så får du betala. Gör du inte som vi säger så får du betala. Alltså 23, 24, 26 paragraferna har vi lagt in här. Marknadsstöringsavgift, 29 paragrafen. Bland annat, ska vi se snart. Om det är så att man gör någonting på. Det heter marknadsstörningsavgift för att det är en avgift man får betala för att man anses ha stört marknaden på något sätt. Stört en fungerande konkurrensmarknad, en fungerande marknad för avsättning av varor och tjänster, alltså produkter. Det kan man få betala om man uppsåtligen, de här begreppen känner ni till sedan tidigare, eller av oaktsamhet, alltså att man har gjort någonting med uppsåt, man vet att det här kommer få den här konsekvensen och jag gör det, jag vill åt den här konsekvensen. Eller man har gjort någonting, man har vetat om risker men man gör det i alla fall. Och att man genom det här då, antingen uppsåtligen eller oaktsamhet, bryter mot och sen så räknas det upp några saker så kan man få betala marknadsstörningsavgift. Vad är det då man bryter mot? Jo, då är det antingen aggressiv marknadsföring, 7 paragrafen. Så sysslar man med aggressiv marknadsföring så kan man alltså vid sidan av ett förbud kombinerat med vite till exempel också få betala en marknadsstörningsavgift. Om man har gjort det här, om det har varit uppsåtligen aggressiv marknadsföring eller av oaktsamhet så har det blivit aggressiv marknadsföring. Samma sak vilseledande marknadsföring, där kan man ju förbjudas eller åläggas att till exempel lämna viss information. Men man kan också, koppla till vite, man kan också få betala en marknadsstörningsavgift om man uppsåtligen eller av oaktsamhet och brutit mot bestämmelserna om vilseledande marknadsföring. Samma sak med jämförande reklam. Det har vi inte pratat så mycket om. Vi tittade på det lite i den inledande översiktsbilden av vad marknadsföringslagens reglering är. Det betyder alltså att om man jämför sin
felaktigt på ett sätt som får konsument eller köparen att tro att man är en annan näringsidkare eller har en annan använder någon annan så här känt varumärke jämförande reklam. Då, om man gör det uppsåtligen eller av oaktsamhet så kan man också betala marknadsföringsavgift. Samma sak på det här som jag nämnde då med 20 paragrafens krav på sån här avregistreringsavgift vid marknadsföring via e-post. Alltså att man ska lätt kunna se till så att man plockas bort från mailinglistan med där den här marknadsföringen skickas ut. Om det då saknas och det här är ett uppsåtligen eller oaktsamhets som har legat bakom att det här saknas och man liksom så kan se att det här på något sätt är medvetet i syfte att göra det svårare att plocka bort sig från den här listan så kan man få betala en marknadsföringsavgift. Sist har vi skadestånd och det vet ni vad det betyder i det här laget. Har vi tjatat många gånger om tror jag det är alltså ersättning för skada. Så skadestånd är liksom inget straff på det sättet eller ingen påföljd på det sättet att det ska bestraffa en viss handling. Utan det är för att reparera en uppkommen skada. Och det kan man få betala om man som näringsidkare till exempel uppsåtligen eller av oaktsamhet bryter mot förbud eller åläggande eller bestämmelserna i 7-10, 12-17, 18-22a. Och det uppkommer en skada. Alltså ni säger, det var ju det mesta vi har pratat om. Om man genom att göra någonting av det vi har pratat om, typ, ni kan ju titta på de här lite mer i detalj igen om ni vill. Men om man gör någonting av det uppsåtligen eller av oaktsamhet och det uppstår någon form av skada. Man vilseleder någon att göra på ett sätt som blir direkt skadligt för den personen ekonomiskt till exempel. Så kan man få betala dessutom då skadestånd. Till skadelidande blir det då. Marknadsstörningsavgiften går inte till skadelidande och inte vitet heller. Så skadeståndet är ju riktat till då den som har lidit skadan. Det här var de olika så kallade påföljderna kan vi väl säga då enligt marknadsföringslagen. Och jag hoppas att ni har sett en röd tråd, annars ska jag försöka ge det i nästa del som kanske är den sista. Vi får se om det kommer fler. Men som det ser ut just nu så är det den sista i den här serien om marknadsföringslagen. Jag ska försöka knyta ihop säcken väldigt, väldigt kortfattat med att förklara hur de här olika sakerna hänger ihop.